Goddag, goddag! Vi fortsätter med våran sajt och den här gången ska vi snygga till det hela lite grann genom att fixa menyn och vi ska göra det responsivt och fint. Så! Sådär ser det ut i alla fall i dagsläget. Så våran navigation här behöver vi göra någonting med och sen så vill jag att man ska kunna trycka på loggan och komma till hemsidan. Så vad börjar vi med? Vi kan väl börja med att göra själva loggan till en länk så I våran eh, Divclass Logo så lägger vi en eh, A. HRF är lika med. Och nu ska vi ha en länk till eh, till eh, den här sajten. Sådär, det här kommer ju att te sig lite mer normalt sen när eh, vi har den på riktigt så att säga. Men AHR eh, är lika med länken i alla fall till eh, våran huvudsida. Eh, I dagsläget heter den ju start.html så det får bli en länk till start. Men vi kör i alla fall in en rel på den där. För den är ju hem. Det är ju hem den ska gå till så att säga. Så där. Vi hade vår navigation och vår navigation den behöver vi ju ha i form av LI-element. Så i vår lista så har vi ju en UL. Och i vår UL så vill vi ha lite länkar så vi säger LI gånger fem stycken. Och innanför LI så vill vi ha en A och den ska gå någonstans. Tack Emmet för det där. och. Eh, än så länge så länkarna behöver inte gå någonstans så att säga. Och eh, vi kan väl ha länktexter i form av Något sånt här. Bara någonting så vi ser att, eh, att något dyker upp där liksom. Så. Där har vi lite länktexter och sedan så har vi våran section Main. Nu ska vi se, där har vi Main Content och under Main Content hade det varit kul med lite text där så jag lägger på lite Bacon Ipsum text på det där. Jag har tre stycken sektioner med Bacon Ipsum text vilket kan vara ett mycket bra tillfälle att fixa i ordning och se så att Rubriker funkar bra. Detta är rubrik 1. Och sen ska vi väl ha en H2. Vi avbryter för rubrik 2. Det och slutligen så har vi en rubrik 3 som skulle vara kul att se hur den ser ut i all sin prakt också. Eh, håll i dig. Rubrik 3 kommer här. Rubrik. Nästan gotländska. Eller vad tycker ni? Sådär. Så här har vi då. Rubrik heter det väl inte? Rubrik heter det väl? Vi ska inte ha kvar den här texten så där galet länge men kul att stava rätt i alla fall ibland. Så! Vi hoppar in i stilmallen. För det är några saker och ting som vi vill fixa i våran stilmall. Jag har ju taggen P. För att göra ett stycke. Så för att snygga till det där så kan vi lägga lite marginal på botten. Den tycker jag Och sen vet jag om att i vanlig text så vill vi ha lite mer radstorlek. 140 line height kan nog stämma ganska okej okay, tror jag. Sen har vi våra kära rubriker. H1. Jag brukar göra som så här att jag tar och skriver alla rubriksizar vi har. H1, H2, H3 och så vidare. Allihopa. För det finns en del saker som är samma för alla. Vi vill använda oss till exempel av Lato. Nej, Lato var den. Eh, Lora heter fonten jag hade hittat. Så vi vill använda oss av Lora-fonten och så safar vi med Seriffer. Och för alla, det här behöver jag ju göra eftersom, eftersom jag har tagit bort den här med css resetten Så har jag tagit bort allting så att säga, som har med allt möjligt att göra för att få det att se likadant ut. Så lite saker behöver jag lägga till i efterhand. På samma sätt som jag lägger till lite Padding bottom på P-taggarna så vill jag ha lite Padding top på alla fonter oavsett vilken storlek de har. Och Lite bottom Padding också. Dra till med en halv rem eller någonting i bottenpaddning. Spara. Så där nu har vi fått typsnitten att bli klart bättre. Och sen så vill vi att H1 ska ha en Font-size. Nu kan man ju behöva såklart tänka till lite djupare på vad det är för storlekar som vi vill ha på våra fonter. Men jag drar till med någonting här som troligen stämmer ganska okej. Okay? 0,2 m mindre brukar jag ha för varje font så att säga. Något sånt där. Så vi har en h 1 som börjar med två rems och sen så går vi neråt lite, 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 lite grann för allihopa. Header main, ja den vill ju ha en flexbox men jag vill ju inte att eh, navigationen ska sitta kloss upp efter så att säga. Så jag säger Justify Content och Space Between på den där. För att snygga till. Vi kan ta och si kika på sidan vad vi har. Så där, nu ser vi då att eh, 1400 pixlar, det är lite att ta i, det ser ni inte riktigt. Jag spelar alltid in i 720 nämligen. Eh, så vi ser inte hela delen här borta men det ordnar sig. Och sedan så har vi då fixat till lite grann. Vi ser att rubrikerna kommer in och så vidare, så vidare så här. Vi har inga marginaler eller någonting på det här men eh, som sagt vi håller bara på att utveckla. Det kommer att bli bättre senare. Så där. Vad vill vi ha mer? Jo, jag tycker på den här content-delen. Content-delen var ju en grid. Och eh, det jag vill göra med, green, med min grid är att jag vill säga template columns. för Template columns är ett väldigt bra sätt att säga hur stort det ska vara. Jag vill ju ha en fraction. Och sen fyra fractions och så en fraction. Jag tror jag tar och skriver det först och sen så berättar jag. Här berättar jag att det ska vara tre stycken kolumner. Min grid ska använda sig av kolumner. Kolumnerna ska vara en del. Fyra delar. Och en del, Så en del en del och fyra delar i mitten. Det är på det sättet som jag vill layouta min grid. Och eh, Det är väldigt väldigt praktiskt att använda just grids till sådana här saker. För Man kan på ett väldigt lätt sätt som ni ser, skriva hur man, hur man vill ha det helt enkelt. Sen vill jag ha lite background color på det där. Mest för att se så att, eh, så att jag är på rätt bana så att säga. Sådär. Navigationen tycker jag att vi ger oss på. Det var ändå det som vi skulle göra mycket av. Vad vill vi göra med navigationen då? Jo, jag vill ju berätta att jag vill ha en annan font på navigationen. Eh, 1.2 rem. Så där vill jag använda det här vanliga lora typsnittet som vi har. Och så sejfar vi med en serif om det skulle vara så att någonting går fel med den där. Mer. Det ska vara fetstil så font-weight, bold. Så jag vill ha fetstil på saker och ting i menyn också. Och sen för varje element, vi har ju sagt att de ska vara blockelement, det är en bra början. Jag vill att de ska fylla upp höjden så jag säger höjden på de här A-elementen ska vara 100%. Och sen så lägger vi på lite padding på det där också. Paddingen får bli... Vi kan göra som så här. Att vi skriver två värden. När jag skriver två värden på Padding så betyder det första värdet uppåt nedåt. Alltså 1,2 rems Padding uppåt och 1,2 paddings nedåt. Nästa grej som jag säger är två rems och det är höger vänster. Så första värdet är upp ner. Alltså båda delarna lika mycket. Och det andra värdet är höger vänster, lika mycket på båda så att säga. Så! Sen vill jag gärna ha gärna lite hover effekt på det här också. Jag tar och kopierar den här lilla stycket och tar bort det som inte behövs. Så när man kommer över en av de här A-länkarna och hovrar över en A-länk. Då vill jag ändra lite grann. Så jag säger en background color. Det är color som jag vill ändra på. Dra till med någon färg bara som verkar stämma. Okej, foten. På samma sätt som vi hade grids uppe i content så vill jag ha grids även nere i footerdelen. Så, footer ska använda sig av grid template. Och grid-templaten ska utgå ifrån, och nu ska vi använda ett lite häftigt sätt här. Jag vill ju ha foto 1 Och efter footer ett vill jag ha foto 2 Och efter foto 2 vill jag ha foto 3. På samma sätt som vi kan skriva att vi vill ha fractions och så vidare så kan vi skriva med namn här. Som ni ser här liksom rent visuellt i texten om man får säga så. Så blir det ju tre stycken kolumner. Nu kommer den att undra vad fot 1 och sånt där vad är det för någonting. Så då får jag berätta att vi har någonting som heter fot 1. Och det gör jag genom att säga grid area. Och så jag den här namnet fot 1. Så 1 har jag nu gett namnet, alltså grid-namnet, fot1. På samma sätt så döper jag även de andra. Så att de får namnet fot1, fot2, fot3. Så på det där sättet, om vi tar och sparar och kopplar till webbläsaren och reloadar. Så ser vi många saker har ändrats. Vi ser upp i menyn här. Vi ser hover-effekten jag går över. Så där. Jag ser att contentdelen använder sig utav grid-layouten här. Och jag har Sidebar till vänster, Sidebar till höger och content i mitten. Och jag ser här att längst ner så har jag nu fått tre stycken kolumner med mina och den Som ni såg här så min foto och min main-del använder sig ju av den här Grids. Vilket är ett extremt smidigt sätt att lägga layout på. Så jag tycker vi tar och lite media queries på det här. Jag vet att media queries kommer att landa någonstans i botten här så jag tar och kopierar det och lägger det just i botten. Något sånt här, ungefär. Så vad är den första media querying som vi vill ha? Vi säger media och det vi vill ha är max-width. Så när max-widthen på min sida är 1400 pixlar. Då kommer vi till våran första brytpunkt. Och vad vill jag då ska ändras på våran första brytpunkt? Jo, våran container. Det är den viktigaste grejen. Jag säger att min container, den ska bli 100% bred. Så jag säger en bredd på den där, på 100% på min container. Bara den lilla delen kommer att göra underverk. Men, jag vill göra lite andra saker också. Om vi kommer ihåg content-delen och har den här layouten lite grann i sidan. Så vill jag ju använda på den, grid template columns. Och den här gången så vill jag ha två kolumner. Två fractions och en fraction. Alltså två kolumner. Förut så hade vi tre. Eh, nu vill jag ha två fractions. Alltså en stor del till contenten. Och sen en fraction som ska då innehålla själva... själva, vad heter det? Sidebarsen. Så det här är ju många sidebars som nu ska lägga sig på varandra. Så hur funkar det då? Jag säger till min section Main för det är den som jag vill ändra på. Jag säger till min section Main att den ska använda sig av Grid Column. Och där ett som vi vill greja med. Och sedan Main-sektionen. Den ska börja på ett och gå hela vägen ner så att säga. Jag tar och skriver först Grid Row. 1. Slash Span 2. Vad betyder då det där? Jo, min section Main, alltså jag har ju dels en main section och sen så har jag mina Sidebars. <coughs> main section ska börja i kolumn 1. Om vi tänker oss kolumner. Och vi har rader. Så. Min section Main, alltså den här delen. När det blir mindre ska ju den här delen ta upp två, två tredjedelar av skärmen. Och sen så vill jag ha här ovanpå varandra mina två stycken sidebars. Så jag säger att main sektionen ska vara i kolumn 1. Och den ska börja på rad 1 och spänna över två stycken rader. Alltså det gör att jag får Två stycken rader. Och sen så har vi sidebarsen som tar upp en rad och en rad. Så två rader totalt och min section main ska då spänna över de här två. Det är som ni märker ofantligt smidigt att använda sig av grids och flexboxar för det här. Min main footer Där vill vi också ha en liten annorlunda layout, en grid template. Och som vi kommer ihåg där, så på foten så ville vi att... Bort med den. På foten ville vi att ha foter två som skulle lägga sig på första raden. Och sedan skulle vi ha de andra två under. Så vi ville ha först och främst en den här Footer middle, den skulle lägga sig och ta upp hela bredden. Och sen skulle vi ha Footer 1 och Footer 2. Med Grids och Flexbox så blir layout trevligt. Så det vi gör är att vi skriver sådär. Och så har vi fixat det. Så. När det här blir mindre så vill jag ha Footer 2 på första raden och andra raden ska vara delad med footer 1 och footer 3. Mer än så är det faktiskt inte. Vi sparar och hoppar till webbsidan och reloadar. Och nu ser vi vad som händer. Nu har vi lagt in lite responsiva saker här. Vi ser att i den här tabletupplösningen så kommer den delen här och tar upp naturligtvis två stycken rader. Den befinner sig i kolumn 1 och spänner över två rader. I kolumn 2 har vi våran Sidebar Left och Sidebar Right. Och ännu smidigare. Om vi tittar på foten här nere så ser vi att foter 2 har landat över foter 1 och 3. Så Layout med hjälp av Grids är jätte Mysigt! Så där. nu har vi gjort en media query för den där. Nu tar vi och gör tabletten också. Vi kallar den för media query tablet exempelvis. Och så tar vi. Vi tar och kopierar hej vilt här. Och så suddar vi istället sen. Media query Ska det vara ett S där eller inte? Där får ni jättegärna googla upp under tiden som jag kodar här. Om det ska vara ett S eller inte där. <laughs> vi ska ha för våran phone i alla fall. Och vad vill vi ha för phonen? Ja. 900 pixlar kan väl kanske vara lämpligt att eh, ha på våran telefon. Och eh, vad vill vi ska hända med foten? Ja. Foten ska bli tre rader så på samma sätt som förut så säger vi att vi har en eh, fot 1 och sen en fot 2 och sen en fot 3. Så det vill vi göra med fotdelen. De ska landa över varandra. Eh, våran hedderdel. Hedderdelen, alltså den här wow. huvudhedderdelen som vi hade. Vår header header.main. Det vi vill ska ändra sig i header main delen det är ju det här att det ska bli flexboxar fast istället för att de går åt det ena hållet ska de gå åt andra hållet så att säga. Så det där är också väldigt lätt att ändra med flexbox. Vi säger flex-direction column. Vilket gör att de var ju som standard row. Alltså vi hade nav och menyn låg på det sättet. Och nu säger vi att de ska vara i kolumn istället. Jättesmidigt. Vi behöver inte göra mer än så med flexboxar. Ja, vi kan säga som så att vi vill aligna de här sakerna som finns i den här flexboxen. åt center så att det landar i mitten också. En sak jag har jag glömt förresten här. Eh, Själva content-delen vill vi också göra någonting Och Content-delen, där vill vi att allt ska ta upp hela bredden. Och eh, Smidigaste sättet att säga det där på är att säga Grid template columns. En fraction. Det vill säga alla prylar som finns i content-delen ska ta upp en fraction. Vi hoppar till webbsidan och Reloadar. Sådär, om vi Går, nu ser ni inte riktigt, men jag går utanför skärmen en aning här. Och, eh, tråkigt att jag tog just de pixelmåtten för nu ser ni inte. Men ni ser i alla fall delar av det här. Så här ser sidan ut. Vi har loggat där borta och eh, länken verkar funka fint också. Vi har våra menyer, heddebilden. bilden Vi har tre kolumner där och vi har tre kolumner i foten. När sedan skärmen blir storlek så ser vi att de här har studsat så och fotodelen där har fotot två lagt sig ovanpå. Och sen när vi går ner i telefonstorleken så ser vi att loggan lade sig i mitten och menyn lade sig i mitten. Och allting tar upp full bredd så att säga. Strålande, där har vi kommit definitivt en bit på vägen. Vi har en del saker kvar att göra som sagt men det där är en mycket bra början så den köper vi. Vi fortsätter om en liten stund. Tack så länge.